Åh, vilken välsignad dag. Åh, du är på rätt plats. Amen. Halleluja. Det bästa stället man kan vara en dag som denna, det är i församlingen. The best place to be is in church. Amen. Halleluja. Att bara få liksom ta del av vad Gud har. To take part in what God has. Och idag så hade jag inför söndagen här. Before this Sunday. Jag var tänkte på olika teman jag skulle predika över. I was thinking about different topics to preach about. Och jag kunde liksom inte bestämma mig. And I couldn't decide. Halleluja. Så jag bad en stund. So I prayed for a while. Och så satte jag mig ner och började skriva. And I sat down and started writing. Det är liksom det jag brukar göra när jag ska göra en predikan. I usually do this when I'm writing a sermon. I sit down and write. Och ibland så raderar jag allt sammans. Sometimes I erase it all. Så jag hade skrivit nästan ett fullt A4. So I had written a full page. Och så plötsligt bara hade jag det där. And suddenly I just had it. Och så jag deletade allt och så blev det två meningar kvar. But I deleted it all and just left two sentences. Halleluja. Amen. Och sen byggde jag på de sättningarna lite grann. So I built on these two sentences. Och det är det du kan läsa på ditt blad där. And you can read it on your on the agenda. Så nu går jag och sätter mig igen. So now I will sit down again. Halleluja. Vi är alldeles tysta här. Everyone is shocked. Halleluja. Och vad vi vill prata lite om här. So I want to talk about. Och det som är så viktigt. What is important. Som Nya testamentet lyfter upp igen och igen. That the New Testament lifts up again and again. Det är faktiskt någonting som kallas för enighet. It's something called unity. Och det är väl det vi egentligen har väldigt svårt med. And we sometimes have a hard time with this. Vi har alla en mening. We all have a purpose. Om allting. We all have opinions about everything. Och ibland så är vi väldigt villiga att strida för vår mening. And sometimes we fight for our opinion. Och tycker liksom att andra ska tycka likadant. And we think that others should think the same way. För jag har ju min sann rätt. Because I am right. Så nu får de andra verkligen lyssna här. So the others have to listen. Men samtidigt har jag också funnit ut. At the same time I have noticed där det finns enighet, where there is unity, där finns också Guds kraft. There is the power of God. I Romarbrevet 15:5, Romans 15:5, så säger Paulus, Paul says, så säger han att må ut hållighetens och tröstens Gud. May the God who gives endurance and encouragement. Gud, han är uthållighetens. God is a God of endurance. Och han är också tröstens Gud. And he is also a God of encouragement. Det är tur att Gud är uthållig. It's good that he is enduring. Det står på ett annat sätt. Han är sen till att bli arg. Another verse says that he is he waits before he gets angry. Han har liksom han håller det liksom tillbaka. He holds back his anger. Och han är uthållig. And he endures. Men inte bara att han är uthållig, han är tröstens Gud. And he's also the God of encouragement. Och den här solace. Guden, and this God, som Paulus beskriver just om uthålligheten och tröstens Gud, that Paul describes here, skriver han att han ska hjälpa er att vara eniga. It says that he will help you to be in unity. Hjälpa er att vara eniga. He will help you to live in unity. Efter Kristi Jesu vilja.
according to the will of Christ Jesus. Så att ni endräktigt med en mun prisar vår Herre Jesu Kristi Gud och Fader och tar därför emot varandra så som Kristus har tagit emot er till Guds ära. So that with one heart and mouth you may glorify the God and Father of our Lord Jesus Christ. Så för det första, firstly, Paulus känner till hur vi är. Paul knows about the way we are. Han har startat några kyrkor. He has started a few churches. Och han förstod det, just enigheten, den är svår. And he understood that unity is a hard thing. Så därför behöver vi Guds hjälp. So we need God's help. Men i samma, och varför ska vi ha enighet? So why do we need unity? Så att vi endräktigt med en mun prisar Herren. So that we praise the Lord with one mouth. Så att vi liksom inte gör olika saker samtidigt. So that we don't do different things at the same time. Vi liksom står enade. But we stand in union. När vi ber så är vi enade i bönen. When we pray, we are one in the prayer. Det är oftast det som är så starkt på inspirationskvällarna. This is very strong in the inspiration nights. När vi liksom bara lägger av oss många av våra egna bekymmer. When we put down our own problems. Och bara söker Gud. And just seek God. Med ett öppet hjärta. With an open heart. Då börjar det hända saker och ting. Then things start happening. Vi har sett fantastiska befrielser. We have seen amazing deliveries. Och vi har sett fantastiska helanden. Amazing healings. Och människor som har upplevt starka saker med Gud just därför att man lägger av sig den där kappan med alla sina egna behov. And people have had strong encounters with God because they have put down their own needs. Och bara söker honom. And they just seek him. Och det ligger en sån hemlighet i att bara söka honom. There is a secret in just seeking the Lord. Och en hemlighet när vi gör det tillsammans. And it is a secret when we do it together. Amen. Paulus han säger till Efesierna att ni är gemensamt ska få uppleva och lära känna hans kärlek. Paul says to the Ephesians that they will in unity experience and get to know his love. Amen. Och hur ska vi då kunna ha enighet med varandra? So how can we have unity? Paulus säger det väldigt tydligt här. Paul says clearly. Ta därför emot varandra. Receive one another. Så som Kristus har tagit emot er. As the way Christ received you. Hur har Kristus tagit emot oss? How has Christ received us? Vad ställde han för krav på dig för att acceptera dig? Did he have any demands on you to accept you? Var du liksom tvungen att förändra någonting i ditt liv för att bli accepterad av Jesus? Did you need to change anything in your life to be accepted by Jesus? Ärligt talat, nej. Honestly, no. Det enda han krävde av dig, the only thing he wanted from you, att erkänna honom, was to confess him. När du erkände honom, when you confessed him, så blev du accepterad. You were accepted. Amen. Och Paulus uppmanar oss här att acceptera varandra så som Kristus har accepterat oss. And Paul tells us to accept one another the way Christ has accepted us. Vet du vad det är? Första steget för att få enighet. This is the first step to unity. Att inte kräva av någon annan att bli som jag. That you cannot demand of someone else to be like you. Eller bli som oss. Or to be like us. För att bli accepterad. To be accepted. För vi vet att alla har sin egna historia. We know that everyone has got their own story. Och sin egna bakgrund. Their own background. Och ibland har vi som kyrka satt upp en massa mallar hur det ska vara. Sometimes we as a church we do different
molds how you have to be. Och de som faller utanför ramarna. And if you fall outside of this mold, så blev det problem. There will be problems. Amen. Halleluja. Jag vet det finns många saker i kyrkan som har blivit lag fast det står inte ens i Bibeln. There are many things in church that has become a law even if it's not in the Bible. Och vi kräver att folk ska leva upp till det. And we demand that people live up to it. Och det är konstigt att vi inte får någon enighet i kyrkan då. And it is not strange that we can't have unity in the church then. Om vi kräver saker av människor som inte ens finns i Guds ord. If we demand things of people that aren't in the word of God. För första så måste vi hålla oss till Guds ord. Firstly, we have to be true to the word of God. Vad Guds ord säger? What does the word say? Amen. Och och Guds ord uppmanar oss att ta emot alla. And the word of God tells us to accept everyone. Amen. Att så som Jesus har accepterat. The way Jesus has accepted. Amen. Och vad är det han kräver av oss? The only thing he wants from us. Det är att vi erkänner honom. Is to confess him. Amen. Så det enda vi som kyrka kan kräva. So the only thing that we as a church can demand. Det är att du erkänner Jesus. Is that you accept, confess Jesus. Och att du vill vara med och delaktig av gemenskapen. And that you want to join in the fellowship. Amen. Att du är delaktig. That you share in the fellowship. Halleluja. Amen. Och i andra Korinthierbrevet 13:11 säger Paulus så här. In 2 Corinthians chapter 13 verse 11. Till slut bröder. Finally brothers. Var glada. Be happy. Ooh. Amen. Be happy. Halleluja. Amen. Ooh. Och låt er upprättas och förmanas. Var eniga och håll fred. Då ska kärlekens och fredens Gud vara med er. Aim for perfection. Listen to my appeal. Be of one mind, live in peace, and the God of love and peace will be with you. Var i ett sinnelag, som det står på engelska. Be in your mind, as Amen. It says in English. Halleluja. Att inte vara oenig. Don't disagree. Vet du, många platser som det blev väckelse. Many places that have had revival. Det startar med att några börjar be. It starts often starts with that some people start to pray. Och att de i den gruppen sinsemellan gör upp med oenighet. And this group takes care of the if there isn't unity they deal with it. De tar upp det. They deal with it. Och de låter Jesu blod tvätta dem rena. And they let the blood of Jesus wash them clean. Så att det kan bli enighet. So that there will be unity. För när det blir enighet. And when there is unity. Så har deras böner kraft. Their prayers have power. Halleluja. Det är så viktigt att det finns enighet. It's important that we have unity. Och ja, det står till med var eniga och håll vad då? Fred. So it says live in unity and have peace. Håll fred med varandra. Live in peace with each other. Amen. Och Paulus säger erkänner ju det också i Romarbrevet att det är inte alltid lätt. And Paul admits to this in Romans that it's not always easy. Men gör i alla fall så långt det kan bero på dig i alla fall. But you can do as much as you can. Men vissa människor vill inte hålla fred med dig i alla fall. Some people they won't have peace with you anyway. Så bara välsigna dem och gå vidare. So just bless them and keep on going. Amen. Det är viktigt. Stanna inte upp. Don't stay there. Var med dem du är enig med. Be with the people that you are in union with. Människor du har samröre och gemenskap med. People that you have fellowship with.
Amen. Som du liksom känner att vi går åt samma håll. Where you feel that we are going in the same direction. Och enighet ges också när vi har ett klart och tydligt mål. And there is also unity when we have a clear goal in sight. En sak som skapar oenighet. One thing that creates a difference between us. Det är faktiskt att du och jag har missat att fokusera vår blick på målet. Is that you and I don't focus on the goal. Vi blir mer och mer upptagna av vår omgivning. We get more and more preoccupied with our surroundings. Vad som sker här och nu. What happens here and now. Men Bibeln uppmanar oss. But the Bible tells us. Att se var vi är på väg som troende. To see where we are going as believers. Halleluja. Att om jag får lida här för en stund. And if I suffer here for a while. Så är det bara för en stund. It's only for a while. Det är inte för evigt. It's not forever. För jag är på väg till en bättre plats. Because I'm going to a better place. Tycker författaren av Hebreerbrevet skriver det så bra om alla de här hjältarna i det 11:e kapitlet. I think the author of Hebrews writes it very well about all the heroes in chapter 11. De var villiga att gå i döden. They were willing to walk into death. Varför då? Why? Därför att de såg ett högre mål. They saw the higher goal. De såg ett högre mål. They saw the higher goal. Och det var den himmelska staden. The heavenly city. Amen. Halleluja. Abraham, står det, levde här som en främling. It says that Abraham lived here as a stranger. Och han var en främling, en invandrare i det land som Gud ville ge honom. And he was a stranger in the land that God wanted to give him. Amen. Han tillhörde inte det landet. He didn't come from this land. Han var en man som hade flyttat från ett annat land och in i det landet. He had moved from another country to this new country. Och han var en främling. And he was a stranger. Men Hebreerbrevets författare skriver, men det han såg någonting större. But Hebrews says that he saw something greater. Moses hade allt. Had everything. Som du kunde önska dig på den här jorden. That you could wish on this earth. Precis allt. Everything. Han var prins. He was a prince. Hos den största härskaren på hela jorden. At the house of the greatest ruler on earth. I den tiden. In those days. Och han avsade sig allt. And he renounced everything. Därför att han såg någonting större. Because he saw something greater. Enigheten skapas. The unity is created. När vi behåller våra ögon fixerade på målet. When we keep our eyes fixed on the goal. När vi ser visionen. When we see the vision. När vi ser oss själva. When we see ourselves. I det himmelska. In the heavenly. I det himmelska. In the heavenly. Halleluja. Amen. När du står där. When you stand there. Och allting ser omöjligt ut. And everything looks impossible. Vad det än är för situation det kan vara. Whatever the situation. Men om du håller ditt fokus. If you keep your focus. Av var du är på väg. On where you are going. Så börjar du inte bråka med dina bröder. You won't fight with your brothers. Därför att du har ont. Därför att du har ont. Because you are in pain. Amen. För oftast är det att vi har oro och någonting på insidan som utvecklar sig till någonting du attackerar någon annan med. Because it's often when we have anxiety on the inside that we attack others. Vi måste behålla vår fokus på målet. We must keep our focus on the Amen. Goal. Och i första Petrus brev kapitel 3 och vers 8 står det så här. First Peter 3:8. Till sist,
finally. Var alla ett i själ och sinne. Visa medkänsla. Älska bröderna. Var barmhärtiga och ödmjuka. Löna inte ont med ont eller skymf med skymf. Tvärtom ska ni välsigna eftersom ni är kallade att ärva välsignelse. All of you live in harmony with one another. Be sympathetic. Love as brothers. Be compassionate and humble. Do not repay evil with evil or insult with insult, but with blessing, because to this you were called so that you may inherit a blessing. Amen. Vi är kallade till att få välsignelsen. We are called to have blessings. Att ärva välsignelsen. To inherit a blessing. Amen. Och i Apostlagärningarna, det fjärde kapitlet. In Acts 4. Kan vi läsa en historia om när liksom Petrus och Johannes hade blivit fängslade? We can read a story about when Peter and John were in jail. Och de blev liksom påtalade att inte använda namnet Jesus. They were told not to use the name Jesus. Och de kommer tillbaka till sin församling. And they came back to their church. Amen, de kom tillbaka till det troende. They came back to the believers. Och när de hörde detta, står det i den 24:e versen. And it says in verse 24, when they heard this, ropade endräktigt till Gud och bad, Herre, du som har skapat himmel och jord och hav och allt som är i dem. They called out with one voice together in prayer to God. Sovereign Lord, they said, you made the heaven and the earth and the sea and everything in them. Du ser, de ropade endräktigt till Gud. They called out with one voice. De stod inte i små grupper. They weren't standing in small groups. Det är liksom två, tre bad den bönen. Two or three people prayed this. Och två, tre stycken där borta bad en annan bön. Two or three people prayed another prayer. Och några stod här uppe på scen och bad en bön. And some people were on stage praying. Alla liksom höll på med sin bön. Everyone was praying their own prayer. Nej, allihopa var tillsammans. No, everyone was together. Alla bad samma bön. Everyone prayed the same prayer. Alla tog del av den bön som bads ut. Everyone shared in the prayer that was prayed. Och alla var eniga i det. And they were in unity. Och i vers 31 kan vi se vad som hände. And verse 31 shows us what happened. Och när de hade slutat att be. After they finished praying. Halleluja. De hade slutat be. They had finished praying. Det var inte någon som fortsatte. It wasn't someone that was continuing to pray. Jag tyckte det här var inte bra nog. Jag måste be lite till. That was thinking this wasn't good enough. I have to pray a little bit more. De hade slutat be. No, they had finished praying. Då skakades platsen där de hade samlat. The place where they were meeting was shaken. Och det uppfylldes alla av den helige ande. And they were all filled with the Holy Spirit. Wow. Not bara de som stod på scen. Not only the people on stage. Och ledde liksom bönen. Who were leading the prayer. Var liksom knockade i den helige ande liksom. They were knocked out by the Holy Spirit. Har du kanske sett någon gång folk bara boom, ligger liksom utslagna på backen. Maybe you've seen this people falling down by Halleluja. The Holy Spirit. Amen. Det hände mig en gång mitt i en predikan. Bang. It happened to me once in the middle of a preaching. Halleluja. En annan broder fick ta vid och fortsätta. Another brother had to continue. Han predikade riktigt bra. And he was very good. Halleluja. Men vet du vad det var inte en eller två som blev uppfyllda med den helige ande. It was not one or two people that were filled with the Holy Spirit. Alla som var församlade på den platsen blev uppfyllda med den helige ande. Everyone in this place were filled with the Holy Spirit. Halleluja. Och den helige ande, och vad gjorde de när de blev uppfyllda med den helige ande? And what did they do when they were filled with the Holy Spirit? Och de predikade frimodigt Guds ord. And it says that they preached boldly the word of God. Wow, frimodigt. Boldly. Vet du vad, när den helige ande kommer in i ditt liv?
When the Holy Spirit comes into your life. När du blir fylld med den helige ande. When you are filled with the Holy Spirit. Då blir du frimodig. You will be bold. Och det är den frimodigheten. And this boldness. Som gör att Guds kraft kan flöda. Makes it possible for God's power to flow. Guds kraft kan bara flöda där enigheten finns. God's power can only flow where there is där unity. Där den helige ande kan beröra människors hjärta. Where the Holy Spirit can touch people's hearts. Så att de blir fyllda med den helige ande. So that they are filled with the Holy Spirit. Så de blir då frimodiga. So that they are bold. Halleluja. Och när vi är frimodiga. And when we are bold, finns det ingenting som stoppar oss. There's nothing that can stop us. Ingenting kan stoppa oss. Nothing can stop us. Halleluja. Utan den frimodigheten lyfter oss till att fullborda det han har gett till oss. This boldness lifts us up to fulfill what he has given to us. Halleluja. Så sök enighet. So seek unity. Sök fred. Seek peace. Halleluja. Och tänk på. And think about. Att uthållighetens och tröstens Gud. That the God of endurance and comfort and encouragement. Vill vara med och hjälpa dig. Wants to help you. Att nå enighet. To reach unity. Amen. Är inte det underbart med Gud? That is amazing about God. Vilken förmån. What a privilege. Han vill hjälpa oss. He wants to help us. Att klara det. To make it. Amen. Jesus gav oss den helige ande. Jesus gave us the Holy Spirit. Inte bara en massa liksom bud om vad du ska klara. Not just a load of commandments what you must do. Utan han gav dig en hjälpare till att klara dem. But he gave us a helper so that we could make it. De är fortfarande där buden. The commandments are still here. Men han har gett dig en hjälpare till att klara det. But we have a helper to help us. The helper. Den helige ande. The Holy Spirit. Till att faktiskt fullborda. To fulfill. Det som han har befallt oss. What he has commanded us. Jesus sa, bad om lärjungarna, låt dem vara eniga. Jesus prayed for the disciples to live in unity. Att de skulle vara ett. That they would be one. Att de skulle älska varandra. That they would love one another. Och det handlar inte om att vi skulle ha bara en kyrkoorganisation. And this is not about that we should have only one church organization. Nej, det handlar om att vi som troende. No, it means that us as believers. Och Jesu lärjungar. And disciples of Jesus. Skulle älska varandra. Would love one another. Och ha enighet. And live in union. Att vi var som ett. And that we should be one. Halleluja. När det liksom är väckelse. Revival. Ett kännetecken för väckelse är ofta att oavsett vem som ställer sig upp och predikar så predikar de samma sak. A sign of revival is that no matter who is preaching, they preach the same thing. Varför då? Därför de är ett i anden. Because they are one in the spirit. De är eniga. They are in unity. Och längtar efter mer av Gud. They long for more of God. Vi behöver hungra efter honom. We need to hunger for him. Och se vad han säger i sitt ord. And see what he tells us in his word. Inte alltid vad kyrkan menar. Not always what the church says. Utan vad säger hans ord. But what does his word say? Längta efter det. Long for it. Älska det. Love it. Och när du läser, när Jesus säger du ska göra det här, behöver ni göra. And when Jesus says you need to do this. Så vet du bara att ja, men jag har fått den helige ande. You just know I have received the Holy Spirit. Och han ska påminna mig. And he will remind me. Allt vad Jesus har sagt. All about all that Jesus has said. Men inte bara påminna mig. And not only remind me. Han vill hjälpa mig. He wants to help me.
att fullborda det. To fulfill it. Halleluja. Då blir inte buden tunga att bära. Then the commandments are heavy to bear. Det är inte tungt att bära någonting som du får hjälp till. It is not heavy to carry something that helps you. Den helige ande är där. The Holy Spirit is att hjälpa dig. To help you. Det är därför så säger Paulus som han gör, uthålligheten och tröstens Gud skall hjälpa er att vara eniga efter Kristi Jesu vilja. That's why Paul says the God of endurance and encouragement will help you to live in unity. Wow. Halleluja. Är inte det fantastiskt? Isn't it amazing? Is det en förmån? It is a privilege. Men vi måste sträcka oss ut efter det. But we have to reach out for it. Vi måste sträcka oss ut efter det och säga Gud. We have to say God. Här är jag. Here I am. Och jag behöver faktiskt hjälp med det här. And I need help with this. Amen. Han väntar på dig och mig. He waits for you and me. Att vi sträcker ut vår hand. That we reach out our hand. Och säger, jag behöver hjälp med det här. And we say, I need help with this. Jag ser det här i ditt ord. I see this in your word. Men jag behöver din hjälp. But I need your help. Att verkligen få se det fullbordat. To see it fulfilled. När vi börjar längta efter och se det. When we long for to see it. Och vi låter det liksom bli en del av vår bön. And it is part of our prayer. Då börjar Gud verka i vårt liv. God will start working in our life. Genom den helige ande. Through the Holy Spirit. Och börja skapa enighet. And he will start to create unity. Som du inte ens kunde begripa fanns där. That you could not understand it could be possible. Därför att det allt sker till hans ära. Because everything happens for his glory. Till hans ära. For his glory. Halleluja. Och att börja med dig och mig. To start with you and me. Hur vi förhåller oss till varandra. How we are towards one another. Hur vår relation med Gud får avspegla sig i vår relation med varandra. And our relationship with God mirrors into our relationship with others. Och ut ur det växer enigheten. And from this unity is growing. Och då finns det ingenting. And there will be nothing. That can stoppa dig. That can stop you. Från att få verka i Guds kraft. From working in the power of God. Halleluja. Låt oss be tillsammans. Let us pray. Och jag bara prisar och tackar dig Jesus. I praise you, I thank you Jesus. För var och en som är här. For everyone here. Och som också följer med oss online. And everyone following online. Att du bara berör våra hjärtan. That you touch our hearts. Och förvandla våra hjärtan. And transform our hearts. Och låt oss få se med våra hjärtats ögon. Let us see with the eyes of our heart. Hur vi kan leva i enighet med varandra. How we can live in unity with one another. Och ändå vara de som vi är. And still be who we are. För du har skapat oss unika var och en. Because you created us unique. Men du vill hjälpa oss. And you want to help us. Genom din heliga ande. Through your Holy Spirit. Så fyll våra hjärtan. Fill our hearts med den helige ande. With your Holy Spirit. Och hans kraft. And his power. Just nu. Right now. I Jesu Kristi namn. In the name of Jesus Christ. I Jesu Kristi namn. In the name of Jesus Christ. Amen. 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 Halleluja.